ett avtal. Det är om du erbjuder mig ett jobb och så skriver jag ett avtal att jag vill jobba. Jag hade ett avtal att komma i tid till exempel. Man kommer överens om en sak. När jag samma jobbar så får jag skriva på sådana papper. Jag hörde det där ordet, men det vet jag inte. Det är om man typ har kommit överens om någonting liksom. När man typ har lovat någonting och då ska man hålla det. Ja, jag har ett avtal nu hos Comvik. Hej igen! I det här avsnittet ska vi alltså prata om avtal. Ett avtal är en överenskommelse mellan personer eller företag. Ett avtal kan vara både muntligt och skriftligt. Du måste vara 18 år för att få ingå avtal. Ett avtal är alltså en överenskommelse. För att visa detta tänkte jag ta hjälp av dig, Sebastian. Mm. Så här är det, att jag har ett par hörlurar här. Mm. Svarta, ganska snygga. Mm. Bra ljud. Mm. Jag undrar om du vill köpa dem av mig för 200 kronor. Ja visst. Vill du? Varsågod. Perfekt. Sådär. Nu har jag och Sebastian alltså en överenskommelse. Han har fått mina hörlurar och jag har fått 200 kronor av honom. Vi har nu ett avtal. Då ska vi pröva på dig också, Malin. Okej, vi ska se vad jag har mer här av. Här har jag en väska. En svart skinnväska. Spännet är dock lite trasigt, men annars är den ganska fin. Vill du köpa den av mig för 100 kronor? Nej, det vill jag inte. Jo, varför inte? Nej, den är ju trasig. Ja, det är bara lite grön sådär. Okej. Vad vill du ge för den då? Högst 50. 50 kronor? Ja, jag är väldigt dålig på att sy. Så jag... Ja, du är dålig på att sy? Ja. Okej. Nej, men då förstår jag. Du får köpa den för 50 kronor av mig. Ja, bra. Okej. Tack så mycket. Så här är 50. Tack. Som ni ser så blir det alltså inget avtal förrän vi båda är överens. Malin vill inte betala 100 kronor och därför blev det inget avtal. Sen hon ville ge 50 kronor för den och jag tackade ja, då blev det ett avtal. Så nu vet vi alltså vad ett avtal är. Men i vilka situationer kan man ingå ett avtal? Vi ska se vilka avtal Sara har ingått den senaste tiden. Sara har ingått många avtal. Hon skrev under ett papper när hon köpte sin nya mobil. Hon tackade ja i telefon när hon beställde sin tidningsprenumeration. Och hon klickade på köpknappen i sin mobiltelefon när hon köpte en app. Som ni såg kan ett avtal vara många olika saker. Och du måste göra det som står i avtalet. Därför är det viktigt att du är försiktig innan du ingår ett avtal. Eller vad säger du, Malin? Precis, ibland kan man skriva på ett avtal men ändå blir du lurad. Ja, det händer ju faktiskt. Hur kan man bli lurad då? Ja, det kan vara så att det man köper inte är så bra som man tror. Eller att det kostar mer än vad säljaren säger. Precis, och ibland kan det ju stå i ett avtal att man ska betala under flera år. Hur gör man för att inte bli lurad då? Jo, man ska ställa mycket frågor till försäljaren. Och inte skriva på om man är osäker. Och om säljaren säger att du måste säga ja nu direkt, så försöker han nog luras. Helt rätt, hörni. Om du har blivit lurad så kan du vända dig till Hallå konsument för hjälp, tips och råd. I det här avsnittet har vi pratat om vad avtal är och att avtal är många olika saker. Därför är det jätteviktigt att veta vad du säger ja till innan du ingår ett avtal.